Då ska jag hälsa alla välkomna till Riksföreningen Nej till NATOs föreläsning om DCA-avtalet. Jag kan berätta om föreningen för er som inte är med och inte känner till det. Så har vi varit aktiva sedan 2015. Vi bildades i protesterna mot värdlandsavtalet. Och sedan dess så har vi hållit på och gett ut 8 tidningar och varit ute på gator och torg och delat flygblad. Det ser lite olika ut i landet. Men vi har en styrelse i alla fall och är man medlem, det kan man bli. Pensionär 200 kronor och fullbetalande 300 kronor och är man under 18 så kostar det 100. Vi kommer att göra ett familjemedlemskap i samband med årsmötet. Men det som är nu då, sen vi har blivit medlemmar, eller vi kommer ju bli medlemmar i NATO, så kommer parollen vara ut ur Sverige, ut ur NATO. Och nu, just nu, så är det ju ett väldigt stort arbete mot de här DCA-avtalen. Och det här föreläsningen är ju en del av det arbetet. Vi har även fysiska möten. Förutom att vi har appellmöten på olika delar. Men så har vi möten inomhus, fysiska möten. Och det som vi har gjort nu till det här, för i en del av protesterna, det är att vi har gjort ett vykort. Ser alla det här nu? Som ser ut så här. Och så har vi en text på baksidan som förklarar avtalet kortfattat. Och det kan man skicka, antingen kan man skicka in det till riksdagen, välja ut någon av de här landsredarna i riksdagen, eller så kan man skicka dem till vänner och bekanta, eller stoppa i lådorna och i huset där man bor, till grannarna. Den senaste tidningen som var gett ut, den ser ut så här. Och det har det här märket som vi också har tagit fram. Så att det kan man beställa från oss. Det kostar 15 kronor. Beroende på hur många man beställer. 10 om man beställer mer. Men då tycker inte jag att jag behöver prata mer. Det här mötet spelas in i alla fall. Och det är Lars Drake som är boende utanför Uppsala. Som tidigare var ordförande i Nej till NATO. Som kommer att prata idag. Och när nu Lars satt igång och pratar så ber jag alla att ni inaktiverar er mikrofon. Mjuta den, alltså sätt upp ett streck över den. Så att samtalet, så att han kan prata ostört. För när Lars är klar så kommer vi finnas tid för att ställa frågor. Och hur man gör då när man räcker upp handen, det kan vi gå igenom då. Utan nu tycker jag att vi, nu är det 30 av 40 som har kommit. Ja, men vi sätter igång då. Varsågod Lars Drake, ordet är ditt. Jag tackar och då hoppas jag att vi får upp PowerPoint-bilderna. I alla fall så har det ju då kommit det här avtalet och det är närmast skandalöst hur Sverige frivilligt låter sig eller låter sin suveränitet blåsas bort. Och det som huvuddelarna i det här avtalet är att USA får tillgång till 17 baser, flyg, hamn och markbas. Och de får alltså obehindrad tillgång till de här sakerna. Ja, det här är vad det handlar om som ni ser. Då tar vi nästa. I alla fall så får de obehindrad tillgång till baserna och fri rörlighet i landet. Jag kommer till de här delarna sen. USAs behov i konflikten med Ryssland, det är det avgörande för att vi har det här. Annars skulle det inte... Det skulle inte vara intressant annars. Det skulle aldrig ha kommit på fråga. Och dessutom så har vi ju det här att det sker nästan samtidigt som Danmark och Norge expanderar och sen också Finland upprättar liknande baser.
Det är flest i Sverige, men alltså det är liksom en aktiv policy från USA att driva igenom det här. Och de har villiga medhjälpare i de här länderna, så att de har inte haft några svårigheter, verkar som. Det har varit lite gnäll i Norge. Och när det gäller de här människorna, soldater och andra som är här på USAs uppdrag, då är det alltså, om de begår olika brott som stöld, våldtäkt, mord och vad det nu kan vara, då ska det hanteras i USA. Man kan ta upp det i en svensk rättegång, men det kommer inte liksom avgöras där, och de kommer inte att ställa sig inför rätta i Sverige, utan de kommer att hålla sig på basen och bli hemskickade. Och det som jag ser som är helt avgörande, det är att vi i Sverige ger upp vår självständighet, ger upp vår suveränitet. Nästa bild tar vi nu. De här, alltså det är ju inte bara soldater, det är massa olika kategorier av personal det handlar om. De har alltså fritt tillträde till Sverige. De kan bara flyga hit och så visar de upp sitt militära ID-kort. Och så kommer de in. Inga pass, ingenting. Anhöriga ska ha pass, men liksom, och det beror på att de inte har något militärt ID-kort, utgår jag från. Och det finns ingen övre gräns för antalet. Det finns inte i avtalet inskrivet att USA får komma hit till 17 baser och maximalt antal soldater är 10 000. Det finns ingen sån gräns. Samtidigt som det inte finns någon gräns när det gäller, eller restriktioner när det gäller kärnvapen och så. Det är alltså direkt obehagligt. Tar vi nästa, tack. Då, det här vill jag läsa upp för jag tycker det är så talande. Det här är en av grundreglerna. Luftfartyg, fartyg och fordon som används av amerikanska styrkor eller enbart för deras räkning. Det betyder att det är alltså, det kan vara en lastbil som kör militärmaterial från Göteborg upp till någon bas längre upp i landet. De får alltså resa in i, resa ut från och röra sig fritt på svenskt territorium. Sådana luftfartyg, fartyg och fordon får inte bordas eller kontrolleras utan Förenta staternas samtycke. Det där är en del, en väldigt viktig del av det här med att uppge sin egen suveränitet. Sen har vi flera sådana här saker. Kan vi få nästa bild då, tack. Det finns, jag har ställt mig frågan, vad får de inte göra? Det finns en lång lista på vad de får göra, men det står inte vad de inte får göra. Och det här kan man läsa upp på det, de får obehindrad tillgång till och användning av överenskomna anläggningar och områden för besök, utbildning, övningar, manöver, transiteringsstöd och därtill kopplad verksamhet och så vidare och så vidare och så vidare. Och sen står det också att i andra avseenden som överenskommit. Så att, trots att listan är väldigt lång på vad de får göra, så står det också, och dessutom. Och tar vi nästa bild, tack. Och det bara fortsätter. Den här listan på vad de får göra är så lång så att man orkar inte läsa den. Men på slutet står det en alldeles extra intressant sak. Parterna ska ha gemensam tillgång till, det är så Sverige och USA, och gemensamt få använda de överenskomna anläggningar och områdena med undantag för delar av dessa som parterna eller deras verkställande organ särskilt fastställt att endast amerikanska styrkor ska få tillgång till och använda. Så att det är alltså hela skriften, alltihop går bara ut på att tala om vad USA får göra. Och det de inte får göra, det ges inte något utrymme egentligen. Då tar vi nästa, tack. Och det här finns flera juridiska aspekter som jag tycker man måste kommentera. Enligt det här avtalet så är det USA som står för inre disciplin. Och det betyder att de ska ha koll på att soldater och andra från USA ska lyda order från USAs militära chefer. Det handlar inte om egentligen något annat, utan det är
att det är ungefär som en lärare i skolan ska ha lite ordning på vad som händer i klassrummet. Men när de springer ut sen efter skolan och ställer till med fanskap på gatorna, då har inte läraren med det att göra. Det är lite så. Sen är det Sverige som ska skydda alltså USAs personal och material. Så det här yttre skyddet för att de inte utsätts för något övergrepp av något slag från omgivningen. Det är Sverige som står för. Risk för inskränkningar i demokratiska rättigheter anser jag är rätt uppenbara. Därför att vi har redan nu lagstiftning som säger att det är tillåtet att demonstrera, men det får inte ske under vissa villkor där det kan innebära faror och olika saker och trafikproblem och vad det är. Och jag är helt övertygad om att demonstrationer i närheten av de här USA-baserna kommer inte att vara tillåtet. Och det betyder att om någon samlar en grupp människor och vill protestera mot att USA har baser i sin närhet. Till exempel har jag inte så långt till Uppsala och där finns ett flygfält som kommer att ingå. Och det är alltså gångavstånd från stan. Och det kommer alltså vara spärrat, det är jag övertygad. Och det är inte vid staketet till basen utan det är ordentligt bortanför det. Så det är en inskränkning som kommer att följa automatiskt nästan. Och så, som jag sa förut, så brott begångna i Sverige av USA-personal, det kommer att dömas i praktiken i USA. Nästa text. Och det som är, skulle jag säga, rätt talande för vad det här innebär. Regeringen har själv presenterat en lista på 34 ändringar av svensk författning för att det ska var möjligt att genomföra det här DCA, det här avtalet då. Och det jag tycker är rätt talande och tydligt att det är så att det krävs 34 ändringar för att det här ska fungera. Och ändå så är det så nästa bild. Det här som jag betonar som är strider mot svensk suveränitet, fri rörlighet och rätt att utan rätt att kontrollera. Det skriver de i sin diskussion om vad som behöver ändras och inte ändras. Det behöver inte ändras någonting för att det ska gälla. Och jag anser att det är så allvarligt så att det borde kräva förändring av svensk grundlag. Och jag är definitivt inte ensam om den åsikten eller bedömningen. Nästa, tack. Ska vi se här. Jo, det är också så att avtalet som är skrivet rätt så detaljerat, trots att väldigt mycket som det borde stå där inte finns med, så är det rätt detaljerat. Och ändå är det så att det här kan ändras senare. Och då är det, när det gäller vissa typer av saker, då ska det godkännas av riksdagen som jag fattade. Och när det gäller om de ska ändra antalet eller vilka områden som ska utgöra baser av de här 17, det kan ju bli 20 och det kan ju bli att de flyttar på en bas och sånt där. Det räcker med att det verkställande organ gör. Och det framgår inte om det verkställande organet är regeringen eller Försvarsmakten eller någon annan. Så att det finns en, kan man säga, en oklarhet där. Och det är, jag vet inte om detta är en väldigt stor fråga, men i princip är det, man skriver ett avtal med en annan nation om så här viktiga frågor och sen kan det ändras utan att regeringen, eller sorry, riksdagen får godkänna detta. Så det är lite suspekt skulle jag säga. Men jag vet inte hur allvarligt det är. Då tar vi nästa. Och det här kommer kartan. Här är då de baserna. Och som ni ser så ligger det alltså dels Kiruna väldigt långt upp i norr. Sen är det en ansamling av tre som är runt Luleå. Och det är både flyg och annat som det handlar om. Och sen i Mellansverige finns det tre. Östersund, Härnösand och Älvdalen. Älvdalen vet jag inte riktigt vad det är för poäng med. Men sen är huvuddelen, det är från Uppsala och söderut. Och jag skulle vilja påstå att det finns en logik bakom hur de här ligger. Och om ni tittar längst upp på kartan så är det alltså Nordnorge, Nordfinland och Sverige. Och sen har vi Kolahalvön där Murmanskbasen ligger. Det är
rätt viktigt att notera. Och man kan också titta tvärs över från Stockholm här och Uppsala. Då har vi Sankt Petersburg. Och det är alltså en av Europas största städer. Det är klart att det kommer att vara en sak som det kan bli allvarliga konflikter om. Det kommer utsättas för bombning från USAs sida om det blir ett stort krig. Det är ingen tvekan om det. Sen har vi de baltiska länderna och sen har vi Kaliningrad. Och jag vill också betona utloppet från Östersjön. För nu blir i praktiken Östersjön ett innanhav med total NATO-dominans. Och om då NATO skulle vilja spärra av för ryska fartyg, det kan vara handelsfartyg och militära grejer, så kan de göra det. Och då kan det trappas upp och bli allvarliga saker. Och naturligtvis se till så att alla fartyg de vill ska kunna passera, ska passera. Så att det, och de frågorna, det är Danmark och Sveriges sydligaste som har kopplingar till. När det gäller baltiska länderna, Kaliningrad och så vidare. Framförallt Kaliningrad, då är det Polen också och Tyskland som blir indragna. När det gäller det här mitt med baltiska länderna och Sankt Petersburg, då är det rätt mycket mellan Sverigebaserna och sydbaserna i Finland. Och det som är Kolahalvön, det är alltså norska baser, de här svenska, de fyra där uppe. Och här borta i norra Finland ligger, oj, nu glömde jag bort namnet plötsligt. Ja, det ligger en bas i alla fall rätt långt upp i norra Finland som kommer alltså att samarbeta naturligtvis med de svenska. Så att det är inte fråga om att det är Sverige och vi har någonting mellan USA och Ryssland, utan det hela det nordiska fältet. Fyra länder med baser i alla länder från USAs sida som man ska titta på när man förstår vad är det som är på gång. Då tar vi nästa bild, tack. Och sen har vi Arktis. I mitten på den här kartan ligger Nordpolen. Och jag kan säga att norr om Grönland och norr om de här kanadensiska öarna och hela vägen upp förbi Nordpolen som ligger exakt i mitten, där är det permanent is och den kommer inte att försvinna inom kort, utan den kommer att ligga rätt länge. Däremot sommartid så kommer det att vara möjligt både att transportera fartyg utefter norra sidan på Ryssland och i viss mån, fast lite sämre, på den kanadensiska amerikanska sidan. Det är alltså Alaska som går upp där. Och då kan jag säga att dels när det gäller ytor som är isfria och kan användas, och dels när det gäller ytmässigt så är ungefär eller knappt hälften det ryskt. Och när det gäller resurser så är det en ännu större andel av det som är möjligt att komma åt inom överskådlig tid som ligger i den ryska delen. Och sen näst nummer två vad gäller resurser och yta så är det Norge. Och det är som sagt väldigt viktigt vad är faktiskt tillgängligt. Och då ska ju ingen tro att Ryssland kommer att starta ett krig mot USA för att ta deras lilla bitar uppe. Utan om det är någon som är ute efter att kapa åt sig mer än de har, så är det den andra sidan av Ryssland. Det är ingen som helst tekan om det. Då tar vi nästa tack. Och jag har sagt flera av de här sakerna. De oerhört värdefulla naturresurserna som finns i Arktis, det är en konflikthärd som USA är väldigt intresserad av. Vad som händer, hur mycket krig det blir och så vidare, det kan inte jag säga något om. Men jag kan säga att de är väldigt intresserade. Och när det gäller det allmänna syftet så är det också så att Murmansk hamn, där det finns kärnvapenbestyckade ubåtar och där det finns mycket annan stor del av ryska flottan och baser på Kolahalvön med avskjutningsramper för diverse projektiler som inte man vill ta emot. Man kanske vill skicka iväg dem, men man vill inte ta emot dem.
Nordkalotten, och det är liksom hela området i norra delen av Skandinavien, eller Norden. Och då handlar det om att spärra ryska fartyg, framförallt krigsfartygs tillgång till Atlanten eller Nordsjön. Och det är en annan aspekt på det hela. Sen har jag redan nämnt Sankt Petersburg, baltstaterna. Gotland är ju intressant, för det är ju som en amerikansk amiral sa vid något tillfälle. Det är som ett fast hangarfartyg. Och det ligger mitt i Östersjön, så det är intressant. Jag nämnde Kaliningrad och Öresund, och kan vi gå vidare. Och Sveriges syfte i det här sammanhanget, det är ju, vad vill Sverige ha? Vad vinner Sverige på detta? Vi kan naturligtvis visa underdånighet och lojalitet. Vi kan sälja mer vapen, eller snarare är det vissa företag som kan sälja mer vapen. Men vad i övrigt vinner vi? Det har jag ingen förståelse för. Risken att vi blir ett mål för någon sida i ett kommande storkrig, den ökar oerhört. Men vad vinner vi? Jag förstår inte överhuvudtaget att vi vinner någonting. Jag ser det som helt, helt katastrofalt. Då tar vi nästa bild. Och sen kommer vi till detta. Varför gör de detta? Varför har de varit så intresserade från politisk och ekonomisk elit i det här landet att vi ska gå med i NATO, och nu att vi ska ha baser från USA på vårt territorium? Och då är grundfrågan, finns det ett hot mot Sverige? Och då menar jag att det finns några saker man ska titta på. För det första är det så att det enda som det har pratats om som skulle kunna vara ett hot är Ryssland. Det är ingen som pratar om att Tyskland skulle vara ett hot, eller USA, eller Grekland eller något, utan det är Ryssland, bara Ryssland. Och då frågar man sig, vad finns det behov och intresse av att Ryssland attackerar Sverige? Och då kan man konstatera att Ryssland är världens största land till ytan. Det är det land som i ekonomiska termer, värdemässigt, har mest naturresurser. Och det är långt till tvåan. Och sen har Ryssland egen avancerad teknologisk kapacitet. Jag har för mig att de utbildar fler, trots att det är hälften så stort, fler ingenjörer än vad USA gör idag. Så att det är ingen som helst tvekan, de har stor kapacitet. Dock ligger de inte vid fronten i alla avseenden, men de har nära förbindelser och är lierade med Kina, som också är ett mycket avancerat land nu för tiden. Och sen finns det också bra förbindelser med flertalet av länderna i världen. Varför skulle de vara intresserade av att attackera Sverige liksom separat? Om man tänker sig en konflikt mellan Ryssland och Sverige. Den är alltså fullständigt obefintlig. Och sen måste man fråga sig, finns det någon deklarerad avsikt? Har Ryssland någonsin under de senaste 200 åren sagt att de har någon slags avsikt att attackera eller ha en sån konflikt så att det skulle kunna leda till ett angrepp? Nej, finns det inte någonstans överhuvudtaget. Och sen frågar man sig det här med faktisk handling. De har ju attackerat andra länder, och nu behöver vi inte gå in på allt som har hänt i hela världen, men vi kan ju titta på vad som har hänt i Sydösteuropa, kan man säga. Och det är i de konflikter som har varit där, så har det varit lokala majoriteter av etniska grupper. De har inte alltid varit ryssa. Sydossetien är inte etniska ryssa kanske. Och där de majoriteterna lokalt i de här länderna som har knoppats efter att Sovjetunionen upplöstes, då har de krävt hjälp från Ryssland, därför att de har inte känt sig rätt behandlade. Och det betyder inte att allt det här är juridiskt rätt enligt FN-stadgan, men det är det som det handlar om. Och
det viktigaste när det gäller till exempel Ukraina då, eller som gäller just Ukraina, som det har varit huvudargument för att vi skulle gå med i NATO. Det är ju NATOs expansion som har skett trots löften om att inte expandera. Och det betyder att det finns ett antal saker som förklarar varför Ryssland har agerat som de har gjort i de här områdena. Och det finns inget av det som pekar på framåt mot att de skulle attackera Sverige. Och när det gäller Ukraina så har de agerat i de östra och sydliga provinserna, eller länen, oblast som det heter då. Och det finns ännu ingenting som tyder på att de från början hade någon som helst avsikt att gå västerut. Till och med är det så att Putin sa vid något tillfälle att gå in och försöka ockupera de västra delarna. Det skulle ju bara vara jävligt jobbigt, därför att befolkningen där är ju inte för oss utan mot oss. Men däremot i de östra och sydliga delarna så är det ju väldigt splittrat, men också väldigt, väldigt många som är för rysk inblandning, så att säga. Så att den faktiska handlingen, som det finns ingenting som tyder på att Ryssland är på väg att sen efter att ha lyckats i Ukraina skulle ta Polen och baltstater och sen gå vidare mot Sverige. Det är totalt taget ur luften. Och sen frågar man sig också den sista grejen, men den är egentligen på sätt och vis ointressant om de andra tre besvaras med nej. Och det är förmåga. Och i ett separat krig mellan Ryssland och Sverige så skulle Sverige inte ha en chans. Det är helt klart. Om det vore ett separat krig mellan Finland och Ryssland så skulle inte Finland ha en chans. Men det är inte det det handlar om. Utan vad skulle Ryssland vinna på det? Hur mycket problem skulle de få i framtiden och ha en befolkning som gjorde allt de kunde för att sabotera? Så att man kan i princip glömma det. Det här är så jävla lögnaktigt, det här snacket om att det finns ett hot från Ryssland mot Sverige. Om vi däremot går med i NATO, om vi har USA-baser där, ja då. Men då är det inte riktat från Ryssland mot Sverige. Det är riktat från Ryssland mot NATO eller USA. Tar vi nästa, tack. Sen har vi de här medierna, och det var egentligen så att jag kom egentligen in på det här nu. Hur oerhört skevt världen har beskrivits. Och det är alltså, när det gäller en del interna problem i Sverige så kan medierna vara öppna och ta en öppen diskussion. Men när det gäller det här ställningstagandet mellan öst och väst, eller mellan den rika delen av de före detta kolonierna och fattiga delen av världen som håller på att resa sig, då finns det bara en åsikt i Sverige, och den dunkas in. Och sen kan man säga att exempelvis har Sverige varit, alltså media i Sverige har varit en pådrivande kraft för vapensändningar till exempel, som har förlängt kriget och skapat betydligt fler döda i Ukraina än det annars skulle ha skett om de hade gått med på fredsförhandlingar. Och det är inte bara Sveriges politiker eller partier som har drivit detta, utan media har varit mycket pådrivande för detta. Och de borde ju vara en kritiskt granskande istället för organisationer. Men istället har de varit gått i spetsen för det här. Och det som jag menar är oerhört allvarligt, det är att de har propagerat en bild, och när det kommer fram viktig information som uppenbart strider mot detta, och det kommer alltså från så att säga välunderrättat håll, det är professorer i ekonomi och i statsvetenskap i USA som är toppnivå välkända så att säga sådana, och före detta militärer som till exempel McGregor, som har varit rådgivare åt en försvarsminister. Det är liksom, och dessutom för vi behöver inte gå in på alla detaljer, men det har kommit fram så mycket saker som uppenbart strider mot detta, men det nämns inte i svenska pressen. Så att det jag tycker det är närmast katastrof, måste jag säga. Då tar vi nästa.
Och då kom jag in på ett roligt ämne. Det har ju cirkulerat sånt här på Facebook om att det största hotet mot Sverige, det är Pål Jonson. Alltså mot Sveriges oberoende och suveränitet och så. Han var på en fest, det här är en kanske lite udda kul grej som inte bevisar så mycket i sig. Men det var en fest när en person som hade rätt nära förbindelser in i USA och NATO kretsar på det militära området. Han lever inte längre och det gör inte Henrik Kissinger heller. Jag tror att de var ungefär i samma generation och jag vet inte vad han heter, jag glömde bort det. När Henrik Kissinger åker till Sverige för att delta på ett födelsedagskalas, då är det inte vem som helst som fyller år. Och det är felstavat Carl Bildt här, säger jag. Men Carl Bildt och Henrik Kissinger var alltså inbjudna till den där snubben när han fyllde år. Och om det var 50 eller vad det var vet jag inte. Och där var också näst tredje generationen, nämligen Pål Jonson. Han var också där. Så det är liksom redan från början, mycket tidigt i det här, så hade han placerat sig. Sen gick han och tog grundexamen efter gymnasiet på Georgetown University. Och jag kan nämna att det är, jag har varit där. Alltså, inte in och föreläst eller så, men jag har varit och gått där. Och man kan alltså gå från Vita huset ner till Georgetown University. Och där har rätt många andra snubbar som har fått positioner i samhället varit. Sen var han på ett annat ställe och tog en masterexamen. Och det var ju i Belgien. Och det handlade om europeisk politik. Sen var han på King's College i London. Och det stället han var på i King's College, de har nära förbindelse med brittiska utrikesdepartementet. Jag tog också försvarsdepartementet. Och underrättelsetjänsten MI6. Det är alltså motsvarande CIA. Så att det är liksom inte vilket ställe som helst. Där studerar han rysk krigföring. Sen var han ett kort period på NATO Defense College i Rom. Och sen har han haft tjänster inom Moderaterna och svensk försvarsförvaltning. Han har varit kommunikationsdirektör för vapenindustrin och mycket talande tycker jag, generalsekreterare för den här NATO-lobbygruppen, Svenska Atlantkommittén. Så att detta är inte vem som helst, utan det är en person som jag uppfattar har lojalitet på andra ställen än han borde om man ska vara minister i Sverige. Då var vi klara med det, då kan vi gå till den sista bilden. Jag anser att Sverige avstår frivilligt från sin suveränitet och det är oerhört allvarligt och dumt. Sen så Sverige blir i med det här, de här USA-baserna och att USA placerar vapen hos oss så nära Ryssland, det blir Sverige blir alltså en frontstat i den konflikten. Och Sverige blir automatiskt ett militärt mål om det skulle bli något kommande krig mellan USA, NATO och Ryssland. Och allmänt så ökar risken för krig på grund av att vi flyttar fram, USA flyttar fram sina positioner och det är lättare risk att det blir av misstag. Det kan bli av medvetna beslut och det vet man inte. Men risken för krig ökar med den här. Så det var vad jag ville säga. Tack för mig. Och frågor är jätteintressanta. Och jag menar inte att ni behöver ställa frågor som jag får svara på, utan jag tycker det ska vara fri diskussion. Tack. Ja. För er som inte vet det så kan jag berätta hur ni ska göra för att räcka upp handen. Det är jag som ska hålla reda på det. Men jag går igenom det i alla fall. Det är de här tre prickarna. Nu ser min lite annorlunda ut. Tror jag. Va? Ja, men ni får, ser ni det där längst ner i den här randen? Längst ner på bilden. Så längst till höger så står det, så är det tre prickar så står det mer där. Och då kan man gå in på reaktioner och där står det räck upp handen. Mm. Nu är det en som har räckt. Mona. Kom ihåg vad Ann
Ja, just det, bra. Tack så jättemycket, Lars. Min fråga gäller om det finns möjlighet att få tillgång till de här bilderna med text på som du visade, om det går att lägga ut dem på någon hemsida och Aha. även själva inspelningen. I inspelningen vet jag inte hur den hanteras, det är Conny som ordnar det. Men de här, den här hela det bibban som jag har lagt fram nu, den kommer jag att lägga ut. Och den kommer att vara tillgänglig för alla medlemmar i Nej till NATO. Ja, blir det Nej till NATOs hemsida eller var blir den då? Ja, det kommer absolut kunna gå ut den vägen. Sen är det också så, jag tycker det är lite intressant, jag håller på och skriver en folder och den är väl på 8 sidor där jag lite mer noggrant går igenom de här sakerna. Den kommer också göras tillgänglig snart. Och jag utgår från att Eva sköter det och att det är en fråga om att trycka den och kanske sälja den för 10 kronor eller något, jag vet inte. Tack. Ja, okej. Okay. Är du klar? Då är vi klara. Ja. Då är nästa. Kom ihåg hon att ni ska ta ner er hand när ni har svarat, när er fråga är behandlad. Då är det först Ylva och sen är det Britta Kahanpe och sen Annika Eriksson. Ylva först. Ja, det är jag alltså. Anders Paulsson. Ja. Jag ska göra en historisk återblick. Man jämför ibland Putin med Hitler, men det är vissa stora skillnader. Hitler pratar hela tiden att man måste ha livsrum, Lebensraum. Men det kan inte Putin anföra, han har ju livsrum så att det räcker. Och sen en annan skillnad, det är så att Hitler gjorde blixtkrig. Men Putin har inte gjort en blixtkrig, alltså det är krig i Ukraina som har varit i 2 år, så där är också en skillnad. Och så skulle jag vilja ta upp en annan sak, att under andra världskriget så hade inte ens tyskarna så mycket baser som USA kommer få. Det enda de kunde få göra det var den här permittenttrafiken. Men utöver det så var det så mycket. Och sen var det här att de fick transportera division som ett Engelbrekt. Men alltså tyskarna hade inte några baser som USA kommer få nu i Sverige. Okej, okay, Anders. Då ska vi se Britta. Jag undrar hur många lobbyister vi har i vår rörelse som dagligen besöker alla de olika riksdagsmännen och och som lobbar också mot företagsledarna i Sverige. För det behövs ju göras, ja, 10 stycken behövs besökas minst varje dag. Hur många duktiga lobbyister har vi? När jag svarar på den frågan så kan jag säga att vi har inga lobbyister. Vi är hårt arbetande frivilliga som ibland jobbar, kanske har pensionärer, och som är fullt upptagna och informera allmänheten. Men vi står i begrepp, vi skickar ju in brev till riksdagsmännen regelbundet. Och nu ska vi skicka in en laddning med de här vykorten bland annat. Och sen lite text till dem. Så det är det vi gör. Företagen vet jag inte riktigt, vad skulle jag säga dem? Tyvärr. Om någon har ett förslag hur man ska göra, vad man ska säga till dem. Har du det, Britta? Alltså det behövs ju verkligen lobbyister. Man har ju sett liksom hur duktiga lobbyister det finns. Till exempel statssekreterare Daniel Westlén som har fått hur mycket pengar som helst till kärnkraften. Alltså vi behöver Lars... Drake, han borde ju vara en bra lobbyist. Och det finns nog säkert många andra som dagligen behöver besöka dem. Alltså skriva brev och så som man kan skicka till papperskorgen. Det gör ingen nytta. Och jag har talat med folk och det är ingen som känner till det här. Så att... I det här mobila samhället så har ingen tid med någonting.
Vi måste ha riktiga lobbyister som besöker riksdagsmännen och tar dem till kragen och förklarar hur allvarligt det är. Och företagsledarna vill väl inte att deras företag ska bombas. Utan ja, vi behöver hjälp. Okej, Britta. Får jag bara säga en sak? Ja. Jag tycker det var fantastiskt om vi hade folk som kunde gå till riksdagsmännen och till en del företag att göra detta. Och sen har vi att det är ingen idé att gå till Saabs ledning, för de tjänar så vidrigt mycket pengar på det här, så de kommer ju inte att påverkas av att jag ställer mig där och skriker åt dem eller kommer med fina argument. Men däremot många andra, ska jag säga, vanliga företag, särskilt de som ligger nära de här baserna som ju kommer att vara primära mål. Det tror jag man kan gå fram. Och till riksdagsmän så borde man absolut besöka. Och jag har faktiskt varit på sån tur, fast det var väl 30 år sedan. Och det gällde miljöekonomi som jag höll på med då. Och jordbrukspolitik och sånt där. Och det blev väldigt väl bemött, men som sagt var, det är en helt annan, mycket känsligare fråga nu. Tack. Okej, då är det Annika Eriksson. Ja, alltså jag skulle ungefär fråga samma sak, så att jag tycker bara att det var väldigt bra att det kommer upp bättre. Vi har pratat om det vid mejl och liksom opersonliga brev och sådär. Det känns bra när man skickar det, men jag tror inte att de läser det. Vi håller på, jag och My, vi har skickat 2 mejl till alla riksdagsledamöter. Vi har inte fått ett enda svar. Och det var länge sedan. Så att lobbyister är nog toppen. Tack. Okej, då är Karin Utas. Ja, tack så mycket Lars för ett fantastiskt bra föredrag. Och väldigt mycket tack att du lägger ut bilderna, för det hjälper ju oss andra. Vi ska ju ut nu i massor. Och då tänkte jag att bara i samband med det här med lobbyister så måste jag få säga lite grann om folkomröstningskampanjen som är lanserad nu häromdagen. Och det kommer lite insändare i tidningar på måndag som jag vet. Men det kommer hela tiden. Och det finns nu en namninsamling digitalt. Som jag skulle kunna lägga in kortlänken i chatten till den. Och sen finns det en också som en av oss i AU för den här folkomröstningskampanjen, Lisbeth Henriksson, har startat upp tidigare där de säger nej till DSA. Jag skulle kanske kunna sätta in den också, den länken. Man kan skriva på båda. Sen blir det en, och det är väldigt viktigt, vi ska gå ut på gator och torg och prata med folk. Och så dela flygblad och faktablad och allt möjligt. Vad vi skiljer oss då ifrån andra, det är att vi visar på att fastän vi blir medlemmar i NATO, får vi ju räkna med att vi blir, så är det ändå värt att satsa på. Jag tyckte inte du sa det så tydligt, eller kanske inte alls Lars, att det är i alla fall därför vi satsar på att säga nej, eller i första hand visa på det folkliga, så bristen på kunskap och att den måste öka bland folk så att de tar ställning, informerad ställning. Va? Det är det handlar om. Men nu ska jag inte bli för långrandig om det. Ställ någon fråga om det så går det jättebra. Vi försöker hjälpa till rörelse ut i hela landet och det är jättemånga som är på gång. Så det händer mycket nu. Jag har sett också den första nej till DCA. Att bara de sista dagarna börjar det komma in flera klick på det. Men den fysiska för folkomröstning, den namninsamling med listor. Där ska man ju då försöka, om man kan, hålla reda på om man har skrivit på. Eller om man skriver på det här som den där kortlänken som jag
ska sätta i chatten. Tack för det och tack för allt det här jättefina ni gör. Okej, PO Tillander. Ögonblick. Hörs jag nu? Ja. Jag tror också som Karin Utas sig inne på att det är alltså det politiska arbetet som är det viktiga. Men jag vill ändå peka på att det faktiskt har lämnats in en polisanmälan om att DCA-avtalet strider mot svensk lag och borde så att säga frysas tills det att det är utrett hur det är med den saken så att säga. Och det kan vara bra att vi är medvetna om det och bevakar det. Det finns en juridisk sida av det här och det är helt oerhört att man kan sluta ett sånt här avtal och att det bara är liksom, det kan man göra utan att det är juridiska problem. Det rimligen måste det vara det. Sen nämnde du Lars det här med Älvdalen, eftersom Älvdalen ligger i Dalarna så får jag försöka förklara varför Älvdalen kan tänkas vara viktigt. Va? Försvarsmakten har ju liksom ett övnings- och skjutfält där. Men det som kanske är ännu mer intressant, det kom fram 2018 så byggdes det en flygplats i Älvdalen. Och det, anledningen till det som det sades då var ju att man skulle befrämja turismen i fjällen. Och sånt där. Men vi misstänkte ju redan då att i själva verket så var ju det här en planering inför det som kommer nu. Och det pekar ju också på att det här är liksom ingenting de har helt plötsligt hittat på, utan det här är jag rädd för. Är en plan som har funnits ganska länge och nu börjar man köra det här. Och det är samordnat, då var du också inne på Lars, det är samordnat i alla nordiska länder. Så det här är ju uppifrån styrt totalt och vi är inte med överhuvudtaget. Tack. Ingen invändning här. Tack. Okej, men då är det så här att det är Inga Palmer för mig. Hon har skrivit så här i chatten. Uppsägning av DCA, vad gäller uppsägningstid? Ja, det är alltså 10 år. När det väl är påskrivet och godkänt av riksdagen och påskrivet, då gäller det i 10 år. Det går inte att backa ur det. Sen kan det förnyas i längre perioder, men den delen är liksom avgjord. Så man kan inte enligt avtalet komma på att nej, det här var inte så bra, nu får ni faktiskt lämna här, vi vill inte ha er här längre. Vi kan glömma, det är 10 år. De har rätt att vara här enligt vår eget beslut undertecknat av toppar i det politiska systemet. Så att det är en baksida av det hela. En av många. Okej, då tänkte jag själv ställa inte en fråga, utan under den här rubriken Sveriges intresse av DCA, så menar jag att Sverige och de övriga EU-länderna är ju lika intresserade av Ryssland och Arktis som USA är. Och om man då håller sig framme och ställer upp med sitt territorium på bekostnad av människornas säkerhet, alltså invånarnas säkerhet, så kan man då i framtiden få tillgodogöra sig en vad ska man säga, en belöning. Det finns alltså kartor som man har hittat då som USA och NATO, vilka som har gjort upp, där man har delat in Ryssland i 3 delar. Alltså Ryssland är som sagt ofantligt stort och svårt att kontrollera som en invasionsstyrka. Va? Och då har man försökt balkanisera Ryssland. Och till och med är det så att 2 gånger hörde jag nyhetsuppläsare på Aktuellt i början av Ukraina-kriget 2022 säga att Ryssland borde egentligen delas på 3. En europeisk, en mellanasisk och en sibirisk del. Och var kommer det ifrån? Ja, inte från Ryssland själv i alla fall. Okej, då ska vi se. Då är det Ulf Sparrbåge. Ulf? Hallå, vi har det. Du måste unmuta dig. Sådär. Nu hör ni mig, va? Ja. Okej.
Nej, jag vill bara säga det, när man argumenterar, när man pratar med folk, så måste man ju bara påtala att det var ju med PFP, alltså Partnership for Peace, och när vi började samarbeta med NATO som vi också började kriga. Det är ju egentligen ett tragikomiskt, alltså att vi går med i Partnership for Peace och börjar kriga i Afghanistan sen Libyen. Så samarbete med NATO/USA har bara lett till krig. Och det är ett bra argument, tycker jag, när man ska försöka upplysa folk samt vad de här baserna är tänkt att vara. Det är ju som sagt, som flera har sagt här, det är att vi kan bli frontstater i ett kommande krig mot Ryssland. Det var bara det jag ville säga. Tack. Okej, sen är det... Ja, Ulf, ta ner din hand. Sen är det Eva Goes. Du är med, du vill säga något. Säg det. Goes. Ja, Eva Goes. Hör ni mig nu? Jag bor i Härnösand, och vi förstår ju att vi är intressanta på grund av att man har skjutfält ut mot havet. Och det påverkar ju hela vårt område, Höga kusten, och det är ju ett fantastiskt naturområde, dessutom skyddat egentligen. Så att jag vet ju, vi har blivit utsatta tidigare när vi ska segla, att man inte kan segla var som helst på grund av att de har skjutövningar. Och det här kommer ju att utökas markant. Och vi har ju börjat agera här i Härnösand, och jag har krävt att få information från riksdagen på årsmöten och så vidare. Och då säger de, ja men det är inte alls så farligt. Så låter det hela tiden. Det är överdrivet, det är inte juridiskt. Juridiken gäller inte så. Om det är någon som blir våldtagen så är nej, men det kommer komma till svensk rättegång eller så. Alltså hela tiden så kommer det undan flykter. Så därför kommer jag att vilja ha... ställa bra frågor. Vi ska ha en utfrågning den 24 mars ska vi ha det. Och det är jättebra med de här, att ni har börjat med att det ska vara folkomröstning med mera. Och jag har tittat på alla de här länkarna som finns, och vi är några stycken som är väldigt aktiva, och vi har startat på nytt folkkampanjen mot kärnkraft, kärnvapen. Och jag tänker också lägga in att vi inte vill ha kärnvapen i Härnösand, så att vi får se vad de svarar på det. De kommer att säga att det hör inte till kommunala vetot, men vi kommer i alla fall att försöka påverka så gott det går. Men så tänkte jag fråga, finns det någon före detta militär eller så som är med i det här gänget och som man skulle kunna nyttja? För det ger ju ännu mer kött på benen. Det är jättebra att ha före detta som har jobbat på kärnkraftverk som talar om att det är helt förkastat med kärnkraft till exempel. Så jag bara undrar, finns det sådana? Mm. Jag kan säga så här att Sven Hirdman, han har väl inte varit militär. Ulf, tyst nu. Han har inte varit militär, men han har varit ordförande i militär, vad heter, försvarsutskottet. Yeah. Och han har ju skrivit en bok som heter Försvaret främst. Och han har ju kontakt med många militärer, för att när han släppte sin bok och hade ett möte på ABF, då var det ju fullt av gamla militärer. Och alla sa samma sak. Vi måste som liten nation hålla oss väl med våra grannar och absolut med Ryssland. Det var det. Sen det var någonting annat. Jo, jag hade skickat ett brev till er. Eller ett mejl till er. Med... det var en läkare som på västkusten någonstans, nu kommer jag inte ihåg vad det var, som hade skrivit, vad var det, i Bohuslän eller? Bohuslänningen. De hade fått in en insändare där ledare, de här läkarna hade vänt sig till riksdagsledamöter, både från Moderaterna och Socialdemokrater och flera andra, där de sa just det här med kärnvapen. Vad har vi för garantier att vi inte kommer på kärnvapen? Och Belgien fick en muntlig utfästelse att de skulle slippa kärnvapen. Och då, det har de inte gjort. Och det här är ett brev som man skulle kunna skriva då i flera ställen i Sverige. Alltså, det uppmanar er att... när vi ska gå till nu vad man kan göra.
så är det en, tror jag, viktig sak. Att man luskar reda på vilka är det som kommer, till exempel i mitt fall då, från Stockholm. Och så vänder man sig speciellt till dem i någon tidning, lokaltidning. Eller DN, de kommer inte ta in det. Men i alla fall, va, att man formulerar. Ni som heter si och så, och som representerar oss i Stockholm. Vad har ni gjort för att säkra att kärnvapen inte kommer att placeras i Sverige? Elsa Widding, hon hade ju lämnat in en interpellation till försvarsministern på tre frågor. Och jag kan försöka skicka den till er alla som har medverkat. Det var jättebra frågor. Tyvärr så drog hon tillbaka sin interpellation 2 dagar innan hon skulle fråga ut honom i riksdagen. Men sen tänkte jag säga så här, vad man kan göra mer. Dels kan man beställa vykort av mig och skicka till folk man känner eller till riksdagen. Dels så kan man beställa flygblad från oss här i Stockholm. Vi har många flygblad och vi kan ju ändra det efter lokala förhållanden och så vidare. Va? Skriva insändare, ringa till Ring P1. Det är flera som har gjort och kommit fram. Så det är några. Och sen så har vi ju märken som vi säljer. Nu är det nej till NATO där och sen är det här om kärnvapen. Så finns det en ny sån här rockmärke där det står nej till USA-baser. Alltså ni kan kontakta oss om ni behöver material. Det är det som är viktigt. Okej, Karin Utans. Ja, jag vill gärna komma in och svara på den här frågan om kärnvapen. Okay. Ja, jo, alltså i den här en av sidorna med väldigt mycket text på så läste jag inte upp den delen, men det är faktiskt rätt intressant. Det står en lång rad saker de får göra och det ska ske och det ska ske i samarbete, inklusive sådana som hänför sig till Nordatlantiska fördraget. Och det, i det så ingår ju att det är avskräckning med kärnvapen. Och sen i själva texten så nämns inte ordet kärnvapen. Däremot i en del inlägg som har skett i anslutning till detta så har den USA-sidan, alltså Austin, har sagt att vi respekterar Sveriges syn på detta med kärnvapen. Men de skriver inte någonstans någonting som på något sätt ger någon garanti. Det finns, alltså garantin i det här sammanhanget är noll. Och vi vet att när USAs fartyg går in i Göteborgs eller Stockholms hamn och så frågar man dem, har ni kärnvapen ombord? Vi varken bekräftar eller dementerar. Så att de vägrar alltså. Och om de vill i en senare fas, inte nu första året tror jag, men ta i kärnvapen, så det enda de behöver göra det är att säga vad de tar in, och Sverige kan inte säga nej. Utan det enda de enligt det här avtalet, det är att Sveriges myndigheter ska bli informerade om det USA avser att ta in. Och om sen de då vill ta in kärnvapen, ja, vad ska vi göra då? Det finns inget i avtalet som säger att vi kan säga nej till det. Och dessutom så kan de hur lätt de vill nästan, det går att spåra, men utan någon större problem så kan de ta in kärnvapen, även om de inte har sagt att de har bestämt att de ska göra det. Så att det är alltså, garantierna i det här sammanhanget är absolut noll. Det finns inga som helst garantier. Tack. Då är det först Karin och sen är det Britta. Ja, om kärnvapen så är det ju precis som Lars säger förstås. Och det har jag alltid med i insändare och tar upp mycket. Och då visar sig också att journalister kan ju inte det här särskilt bra alls. Men då har man en möjlighet när de är kloka nog att ställa frågor och sådär, så kan man få komma in med lite mer. Och det är jättebra. Men vad jag skulle säga här var att vi i folkomröstningskampanjen vi har fått väldigt många förslag på vårt senaste samordningsmöte. Vad vi kan hjälpa till att göra för att lyfta just det här DCA-avtalet som man vill att folk ska lära sig och förstå, kunna mer och pressa på riksdagsledamöterna förstås och få uppskjutet så att man kan fortsätta och utbilda. Vi har en lång rad idéer vad man kan utöver att dela flygblad och prata med folk på stan.
Så, och där så håller jag på att sätta ihop det som man har sagt. Och det kommer att komma in på vår hemsida, folkomrosta.nu. Och jag räknar med att vi fortsätter, Eva och jag har ett väldigt bra samarbete. Jag räknar med att Nathan och andra också med Nathan ofta förresten allihopa. Mm. Att vi fortsätter samarbeta och sprida idéer och förslag och sådär. Och med Mona och som gör jättemycket arbete och så. Det finns en idé som jag tänkte jag skulle kunna säga lite kvickt. Den kommer ursprungligen från Torsten Torsten Laxvik. Precis, Conny. Och där, alltså nu har, vill vi nog gärna några av oss lägga till en första fråga. Hans tanke är att man ska göra en enkät ute på stan och ha med sig flygblad och namninsamlingslista. Och sen ska man fråga folk några saker, för det, eftersom vi tror att människor kan så lite. Så kan man ställa första frågan, känner du till DCA-avtalet? Det här avtalet med de 17 baserna. Och sen är antingen de säger ja eller nej eller något mitt emellan. Så går man vidare och säger, tycker du att det är rätt att USA bereds möjlighet till 17 militära baser i Sverige enligt DCA-avtalet? Och sen tycker du, och så en tredje fråga, tycker du att svenska folket borde fått folkomrösta om NATO-medlemskapet? Och sen så har man koll då, man kanske frågar 50 stycken och så kanske det är då 40 som inte känner till DCA-avtalet och så vidare. Det kan man använda sen insändare, men framförallt så får man ju kontakt med människor. Så det är en idé som vi kommer att lägga ut. Den tycker vi är så bra. Så den kommer vi att lägga ut på vår hemsida när vi öppnar den om ett par dagar kanske. Eller något sånt. Det var det jag ville berätta om. Nu ska vi se. Det var Britta. Du hade begärt ordet, va? Ja. Nej, men jag fruktar att när vi har blivit NATO-medlemmar och när det här DCA-avtalet är genomfört, så kommer USA att begära av oss att vi köper kärnvapen och andra vapen. De vill bli rika på vår bekostnad och de kommer att sälja kärnvapen till oss. Och de har ju sina påtryckningar på industrier i Sverige. Och som de har använt sig av förut. Så det är väldigt bråttom att vi får duktiga lobbyister som ändrar på det här. Tack! Nu ska vi se. Är det någon som vill... Britta, kan du ta ner din hand? Vill du säga, Lars, någonting? Det här sista har jag inte sett några indikationer på att det är på gång. Och jag tror det möter sånt motstånd så att det är ingen som kommer att acceptera det. Men man kan aldrig veta, för att hur många gånger i mitt liv har inte jag chockats av idioti. Så det kan ju hända även detta. Men jag har inte sett några indikationer på att de tror sig kunna sälja kärnvapen till Sverige. Men det jag tänker på, nu tar jag ordet här, det är att har USA skrivit på NTP-avtalet? För att om de säljer till oss, då bryter de ju mot NTP-avtalet. Alltså icke-spridningsförbudet. Så att jag tror inte, alltså om de tar hit kärnvapen, då tror jag att de gör det själv. Och så påstår de att de har kontroll över kärnvapnen. Och då är det inte något brott. Då har man inte brutit mot NTP-avtalet. Alltså jag tror att det är så det kommer gå till. Mm, och jag tror också att, ja. Men det tror jag däremot att de kommer göra. Det tror jag. Risken är påtaglig. Ja. Okej, då är det, ska jag ta ner min hand. Karin, kan du ta Ylva framme? Eller om det är Anders? Nej. Jag hade en hand uppe, inte en gammal hand.
Så det var min tur. Ja, men du var bra. Nu måste vi ge... Ja, jag förstår. Okej, det var kärnvapen jag tänkte berätta om. Jag är med läkare mot kärnvapen sedan 80-talet. Ja, men nu hade vi... Det var någon annan som ville prata. Anders? Ja, det finns ju ett program som heter IP1 som heter Gräns. Där de tar upp Sveriges försvar och världsläget. Och tar väldigt mycket om hur man ska bevaka svenska gränser. Ska man i alla fall försöka förmå dem att de i detalj informerar om det här avtalet. De kommer naturligtvis på något sätt vara för. Men i alla fall att de tvingas på det här radioprogrammet Gräns. Liksom förklara i detalj vad det innebär. Så att svenska folket får liksom i alla fall information konkret vad det här avtalet innebär. Det jag menar. Ja, då kan jag säga så här att det här på det här Ring P1 så är det ju många, eller många, men det är faktiskt flera som har kommit fram och fått prata utan att bli avbrutna om det så avtalet. Så. Men nu vet jag att häromdagen så tidigt på morgon så var det ett program med den här liberalledaren, vad heter han, Persson och... det nya språkröret, då han är för detta, vad heter han, Daniel någonting. Och då hade den här folkpartiledaren sagt att ja, DCA-avtalet är en del av NATO-medlemskapet. Och då undrar man, är han så jävla obildad eller ljuger han medvetet? Nu är det först Karin Uta och sen är det Ola Korsfält. Det var inte... Karin? Ja, nej, jag är ju med och räcker mot kärnvapen och det är ju mycket rätt som ni har sagt. Jag vill bara säga att ja, USA är med i NPT-avtalet såklart. Men de har ju ändå placerat ut mycket kärnvapen i de här fem länderna som vi vet. Benelux, USA, Italien och Turkiet. Så det går de ju runt. Men de stoppar ju oss också, Sverige har stoppat att vara med på det här förbudet, kärnvapenförbudet, TPNW. Och ja, alltså det är väldigt viktigt att informera om kärnvapen. Jag tror faktiskt inte alls att det är någon risk att det kommer att någon ska sälja det. Varför ska man göra det? De kan ju placera dem här ändå i så fall. Och risken är ju det att vi kan ha kärnvapen och att man inte vet och att Ryssland inte vet och att det är ett hot bara att de finns. De är ett jättestort hot bara för att de finns. Så nej, det är inte det, utan det är det här att vi har baser, att det kan placeras kärnvapen här och att vi är väldigt ovänliga mot Ryssland som är en granne vi måste ha vänskap med. Precis som ni har sagt och Lars också. Okej, då är det Ola Korsfält. Ja, hej, jag heter Ola Korsfält. Jag bor i Småland. Jag är aktiv i KFA, Kronoberg för fred och alliansfrihet. Och det är ju så här att USA har ju baser i Sydkorea. Och jag undrar om det är om de har samma rättigheter där som de har tänkt att ha i Sverige. Det lär ju ha hänt olyckor att amerikansk militär har gjort brott i Sydkorea och de har då inte kunnat åtalas efter sydkoreansk lag. Så att det finns ju exempel från ute i världen redan där man kan referera till. Ja, Lars. Ja, då är det så att vi har haft såna här juridiska processer som jag refererade till, som skulle bli aktuella i Sverige, även i Japan och Tyskland. Så att det är liksom, det här med Sydkorea visste jag inte om, och USA har baser på flera andra håll i världen. Alltså en del av de här baserna, det är egentligen lite mindre installationer, det är inte baser med 5000 soldater, men i alla fall, där de har soldater så uppträder sådana här problem. För soldaterna är ju inte så gulliga varje dag. Och med en gång det händer något sånt där, då försöker USA dölja det och ta bort dem och tysta ner det. Liksom. Och eventuellt blir de dömda för någonting i USA. Men liksom, det här är ett
rätt så brett fenomen. Så att det är ytterst obehagligt. Det är inte alls bara en liten detalj i skrivningen i avtalet, utan det är rätt stort. Alltså. Tack. Okej, då är det Annika Eriksson och sen är det Hans Ivander. Ja, jag tänkte bara, jag pratade med en kompis igår som funderar på vad kan det finnas för hotbild mot svensk regering och riksdag och om vi röstar nej till detta. Kan det finnas, inte bara vad heter det, morot, utan finns det några piskor? Ja, någon som kan svara på det. Jag tror att det är hotbilden finns från vapenindustrin, men även från USA i form av uteblivet samarbete. Det var ju så de hotade om regeringen skulle signera det här förbudet mot kärnvapen då, va? Det här globala kärnvapenförbudet, och då hotade man ju med uteblivet samarbete, och det kan ju även gälla alltså komponenter till industri som industrin behöver, va? Det behöver inte bara att man uteblivet försvarssamarbete, utan uteblivet, ja, att de blockerar på olika sätt då. Jag tror inte att man kommer införa några sanktioner. Om vi skulle försöka slänga ut amerikanska soldater, om vi säger att det skulle bli en revolution och man skulle försöka slänga ut, ja, då blir det partisankrig. Alltså, det tror jag. Men så vi är inte där på långa vägar. Mm. Okej, okay, jag kan tyvärr inte... Har du Lars, vad tänker du säga? Ja. Jag har, för det första tycker jag att Eva svarar alldeles utmärkt. Jag skulle vilja komplettera det. Och det är att behövs det något hot? De som sitter i toppen av de svenska partierna, inte samtliga men nästan, alldeles flertalet av partierna, de som sitter i toppen, de är gravt vilseförda och indoktrinerade av den propaganda som har förts under åratal. Och de, många av dem, de tror på det här. Det är inte bara att de är oärliga och dumma i största allmänhet. De tror på det. De tror att Ryssland är det stora hemska och att USA står för frihet och demokrati. Och jag tror inte det behövs något hot. Nej. Och som sagt, den avgörande, viktigaste frågan, det är att en hel del av svensk industri, framförallt försvarsindustrin, då, skulle vinna på att, och jag skrev det också på ett ställe, att den industrin gynnas av NATO-anslutning, och den kommer antagligen också gynnas av de här baserna. Därför att då får de här företagen fritt körfält rakt in i USAs industrisamarbete och liknande. Så att, men jag tror inte de behöver några hot. För de är så insnöade på sig. De tror på det. Ja. Okej, okay, då är det Hans Ivander. Ja, jag tänkte, vi har pratat om något tv-program och så vidare. Man kan ju ta kontakter med till exempel Agenda, de som står i redaktionen där, och föra fram att de här frågorna behöver tas upp och även Uppdrag granskning. Så finns det ett radioprogram som heter Det politiska spelet, och det är de här politiska kommentatorerna som diskuterar. Det kan vara intressant att höra. Alltså att föra fram frågorna till de här redaktionerna så att de uppmärksammar det här. Det var min tanke här. Mm. Ja. Då så, tar du ner din hand, Hans. Ja. Då är det Ulf Sparrbåge. Du måste mjuta, du måste ta bort. Ulf, du måste ta bort strecket över mikrofonen. Unmuted, så är. Mm.
Okej, nej, men jag vill bara säga det att det har ju varit samtal om att skicka JAS-plan för att hjälpa till i situationen i Jemen. Nu har ju både England och USA bombat och Tyskland har ju skickat ett fartyg dit. Men vad händer om Sverige skickar JAS-plan som bombar och så att säga vi dödar araber? Det är ju broderfolk till araber här hemma. Vad blir konsekvenserna? Jag bara ställer frågan och undrar hur våra politiker tänker egentligen. Tack. Du påstår att de tänker. Okej. Okay. Men i alla fall, det här kan få väldigt allvarliga konsekvenser. Och den här lilla, obehagliga men lilla grejen som hände väl, vad var det nere i... Vad var det i Paris eller vad fan? Det var två svenskar som hejade på något idrottslag. Blev skjutna. Och, alltså, om de börjar bomba med svenska flygplan i Jemen, alltså, mot ett land som faktiskt inte har dödat någon. De har sänkt ett fartyg och beskjutit några andra. Och syftet är att tvinga fram att fartyg inte kan lätt ta sig från Indiska oceanen upp till Israel med olja och annat. Och Det är självklart den insatsen är olaglig på ett plan. Samtidigt som om man ska försvara någon som har blivit angripen så är den förståelig och så vidare. Men i alla fall om Sverige åker ner dit och bombar. Alltså det kommer inte att leda till några gulliga saker i Sverige, det kan jag säga. Eller turister från Sverige som är nere och i diverse länder kan utsättas för grejer. Det är inget trevligt. Grej. Och jag förstår inte varför vi ska hjälpa dem på den sidan. Ja, då ska vi se. Inga Palmer, kan du prata, Inga? Nu, det är hon. Inga, ja. Det som vi inte har pratat om, för det står någonting i chatten här om att Wiesel och S-Range, alltså att man släpper ifrån sig, de får fritt tillgång till Wiesel, ett jättestort område. Alltså, en del av de här områdena på de här 17 ställena är ju väldigt stora, till exempel Wiesel. Ja. Och S-Range är också jätteviktigt, alltså, där man kan, det är världens största nedladdning station för satelliter och alla krig som får sig då använder sig av satelliter, va? Och så vidare, va? Så att det är ju, alltså det är horribelt, verkligen. Sen så står det i chatten här, Bohuslänningen, som finns som pdf-fil i öppet brev från läkare mot kärnvapen, pdf-fil Lära för fred. Om ni går in www.lära för fred, fredsrörelsen aktuellt, så kan ni läsa det. Men jag har som sagt skickat det till alla. Okej. Men hörni, Ola, du ville säga något. Ola. Hur ser motståndet mot ECA och NATO ut i våra nordiska grannländer? Jag vet ju att det finns Danmark, de gröna. Norge hade ju som sagt sin kamp 2022 och i slutet på 2021. De var lite bättre förberedda. Och där hade man en kampanj mot de här DSA-avtalen så att man liksom man sökte upp. Det var Stopp NATO i Norge som initierade en kampanj där man inte tog med NATO-medlemskapet, så att man bildade en egen kampanjadress som kampanjorganisation för att det här med NATO-medlemskapet inte skulle komma in. Norge har varit med sedan 1949 och det finns ett större stöd i Norge för ett NATO-medlemskap än det faktiskt finns i Sverige, tror jag, va? Och då man fick ju med sig väldigt många. Man hade ju då en paroll, stopp, säg nej till basavtal med USA. Inga baser, utländska USA-baser i Norge, va? Och kring
kring den där parollen så fick man med sig väldigt många organisationer. Tre stora LO-förbund, fackförbund i Stavanger, Oslo och i Trondheim. Man fick med sig jurister, man fick med sig Amnesty, massor med organisationer. Sen så ordnar man, och sen även vad heter det, miljöorganisationer fick man med sig då, och ungdomar. Och man uppmanade då dem att skriva ett brev till Folketinget då med sin invändning mot de här basavtalen då. Och sen ordnade man en stor demonstration i Oslo. Och jag kan säga, det håller vi på med också i nätverket mot NATO. Och vi håller på att försöka få igång ungefär samma sak här. Och det är det som jag tror att vi måste, för att de allra flesta i Sverige känner inte till det så avtalet. NATO känner man till, men riktigt vad båda de här sakerna innebär, vad det innebär, det tror jag man inte har en susning om egentligen. Så att vi håller på att skriva till organisationerna, och det är ett hästjobb. Och försöker få dem att skriva in till riksdagen och protestera. Okej, men vi har kontakt. Vi, alltså Nej till NATO har kontakt med Stopp NATO och alltså danska och norska och finska fredsrörelsen. Vi träffas en gång i månaden på Zoom. Och Karin Utas är med där också och jag är med. Okej, Ola. Tack. Ja. Men alltså Finland har ju ett hästjobb, alltså, för där är tydligen folk är så jäkla rädda för ryssen, så de slänger sig i armarna på USA på olika sätt. Danmark är det svårare för USA, tror jag. Där är det större motstånd. Ja, är det Ylva eller Anders? Det ska ju vara USA ska ju ha en bas i Älvdalen. Och Älvdalen ligger i Dalarna, som sagt var. Och jag vet att det finns där Dala-demokrater som Göran Greider är redaktör för. Skulle han inte kunna göra ett ordentligt reportage om det här? Alltså att eftersom det gäller i Dalarna och Älvdalen, så skulle han kunna göra ett stort bildreportage och så vidare om det här i Dala-demokrater. För jag tror att det är nog den bästa tidningen, dagstidningen, som man kan få in någonting kritiskt om det här DCA-avtalet. Alltså om man pratar ordentligt med Göran Greider. Mm. Ja, är det någon som känner honom, så tycker jag att det vore bra. Absolut. Då är det Annika och sen är det Karin Utas. Ja, alltså jag är ju Falubo. Och jag vet att Göran Greider är med på det här. Så att han vill nog ha all information han kan. Och min FN-förening i Falun kan ta kontakt med honom. Mm, toppen. Okej, Karin Utas. Ja, det, Annika, det är ju jättefint, och FN-föreningen i Falun gör jättebra jobb. Så, men faktum är att vi från AU i Folkomrösta har en otroligt fin kontakt med Göran Greider, som har sagt att han vill hjälpa till på det sätt han kan och så. Och vårt nästa steg nu när vi först får ut vårt material och lanserar och så, är att ha kontakt med olika grupper, och en sån grupp är då journalister, väl kanske inte så många som vi känner och som vi kan hoppas på, men kulturarbetare av olika slag, och det som jag inte sa förut men som är väldigt aktuellt, det är transportarbetarna. Vi har och hamnarbetarna. Och vi har hamnar, jag kommer att stå för Höganäs, och det finns en liten hamn, och där kan man göra, och så Helsingborg och så Göteborg självklart. Så att det är en väg. Och sen har vi sjukhusarbetare av olika slag. Det finns många olika grupper som skulle kunna vara intresserade av att komma vidare och säga ifrån, eller åtminstone kräva folkomröstningen för DCA-avtalet. Så man tänker sig in i deras arbeten
och vad det här avtalet griper in i hela livet, så finns det mycket att göra. Men vi har som fredsrörelse dåliga kontakter, de flesta av oss, med de här packen. Men de har jobbat bra med det i Norge och även, tror jag, i Danmark. Och där finns det mycket att göra också. Och andra grupper. Hur är det med andra grupper helt enkelt. Så det ska vi jobba med tillsammans. Jag är övertygad med Nej till NATO. Och ja, tillsammans. Mm. Okej, nu är det... Ola, ville du säga någonting? Ja, jag vill säga lite här. Jag har skrivit till Svenska Hamnarbetarförbundet i Göteborg. Men jag var så dumt att jag skrev Socialdemokraterna. Men jag har inget fått svar. Men de svarar icke. Och sen har jag varit i kontakt med, skrivit till Jordens Vänner, Naturskyddsförbundet eller Naturskyddsföreningen. Har jag skrivit till, och det var någon mer. Och ja, det är rätt nyligen jag skrev med Svenska Naturskyddsföreningen, Jordens Vänner, och Svenska Greenpeace har skrivit till också. Det är de tre. Men jag har inte fått någon reaktion på mina brev. Nej. Ingenting, för att jag menar ju då att all sån här militär verksamhet, så det är ju oerhört miljöfarligt. Det är livsfarligt. Det är ett hot. Och det som är absurt, eller det är det att vi säger ju så här, vi ska ha ett grönt samhälle. Vi har skrivit på något, ja, för något avtal då, att vi ska ha en grön omställning. Det här är väl för fan ingen grön omställning heller. Det är ju helt idiotiskt. Jag vill ju ha med miljörörelsen. Sen har jag ytterligare en fråga här. Hur ser motståndet ut i NATOs kärnland, USA, mot att denna nation har 800 baser runt om i världen? Det kostar ju fortfarande från de amerikanska skattebetalarna. Varenda jävla amerikansk militär har ju betalt. Och deras välfärd har de ju tummat på grund av att de ska vara en global militärmakt. Tack för ordet. Det finns ju motstånd i USA, och på nätet, så på YouTube, så är det ju flera sajter då som man kan lyssna på, där Scott Ritter till exempel, och den här judging freedom, här domaren Napolitano, och han har ju bjudit in för detta CIA-arbete, alltså som har jobbat som analytiker på CIA då, som är pensionärer. Larry Johnson och Ray McGovern och även här Douglas McGregor. Så det är där man hämtar sin information, anser jag. Alltså. Men jag tänkte bara säga byggnadsarbete. Alltså det byggs ju väldigt lite, apropå det här med facket. Och Byggnadsarbetarförbundet håller ju på att demonstrera för att det är fler och fler. Det är ju jättemånga byggnadsarbetare som är arbetslösa. Om man menar att man ska bygga sig ur krisen och sådär. Så Byggnadsarbetarförbundet, de borde man ju kontakta. De borde vara på, för att jag menar, om det nu ska köpas vapen för hela slanten, då finns det ingenting kvar att bygga för. Och samma sak som att det inte finns någonting att bedriva sjukvård för heller. Då är det Ulf Sparbugge, och sen är det Annika Eriksson. Ja, jo, ska vi se här. Jo, nej, men vi håller ju på, vi har ju förberedit, alla LO-förbund ska ju kontaktas, och det är alltså 100 000, det är 8 000, jag kommer inte ihåg det, men massa yrkeskategorier. Så att ett brev är, e-mail är på väg ut tillsammans med brev, snigelpost till ansvariga ordförande och så vidare. Så att det är en grupp som vi absolut inte har glömt. Brevet håller på färdigställt, så det kommer skickas ut i veckan. Tack. Då är det Annika. Annika Eriksson. Nej, ja just det. Nej, åh, böjde det på hand.
Jag var inne och tittade på remissvaren och där har LO redan svarat. Har ni sett det? Nej. De har ingen åsikt. Bara kort. Så att jag tänker att de kan väl ändra sig. Jag har varit alldeles förskräckt faktiskt. Men då är det på gång att de får lite information. Mm. Okej, då var det Eva Goes. Eva? Jaha. Lars, Eva, du får vänta tills Eva Goes. Då. Jag försöker att ta bort här. Nu hör ni va? Jaha. Ja, nu hörs det. Ja, jo, för några veckor sedan så svarade jag på en som heter George Marshall i tidningen Ångermanland som skrev att det var världens chans för Härnösand att få en NATO-bas. Så jag tog in alla de här argumenten som ni har presenterat idag. Och han ville inte ta emot den här Oskar Nord som skötte tidningen och egentligen inte ska sitta på insändarsidan. Och han sa det, för vi skrev folkkampanjen mot kärnkraftskärnvapen. Ja, det måste vara en person. Och till slut höll jag på att diskutera med honom. Ja, men då är George Marshall, det är ju trevligt då. Han bor i Härnösand med andra ord, tror jag. Eller är det han som dog 1959? Då var jag ju tvungen att erkänna att ja, det var kanske en som man inte visste vem det var. För jag var så förbannad för att han hela tiden sa nej, du kan inte sätta in den. Du ska ha ett namn under. Ja, men vi är ju 10 stycken kanske som ska skriva under då. Så då skrev inte jag under den. Jag lät Elisabeth Frisk för att skriva under den. För jag tänkte okej, Eva Goes, man skriver ju alltid det. Så tänkte hon får stå där nu. Så då, när tidningen inte vill ta in, då kan man ju inte upplysa folk. Jag blir så arg. Ja. Nej, men alltså det är ju, utan media kan du inte starta ett krig. Alltså de har ju världens makt. Annika, har du glömt ta ner din hand? Annika? Nej. Nej. Ja, men säg du vill en replik på Eva eller? Nej, nu, det är My som vi pratar. Ja, okej, My. Jag vill lyfta den här frågan som när NATO kommer in i ett land eller amerikanska baser, och nu får vi då dubbelt upp. Så det största brottet som sker, det talar vi väldigt lite om och det tystas ner i tidningar, det är våldtäkter. Eftersom de här NATO-soldaterna och de amerikanska soldaterna och deras personal har immunitet. I Okinawa till exempel så paddlar folket som bor där runt, rör inte våra kvinnor, rör inte våra döttrar. Det är svårt nog att få det dömt i sitt hemland, våldtäkt, men sker det av män som har immunitet. De vet att de har immunitet, det är spänningslösande och de är ifrån sitt land. Och de vet att det är fritt fram och det sker ofta i grupp. Det borde kvinnoföreningar, det är väldigt synd att fiender finns, de skulle säkert ha drivit frågan. Men i olika kvinnogrupper, tidningar skriver inte om det, inte ens i Japan. Hur många det är som paddlar och ror kring Okinawa. Det tystas ner, för det är en besvärlig fråga. Men vi består ju till hälften av kvinnor i alla fall här i världen. Så den frågan tycker jag är oerhört viktig och deras immunitet. Mm. Och jag har också läst att det amerikanska försvaret spenderar faktiskt ganska mycket pengar på Viagra. Inte minst till vad heter det, soldater som är. Och jag vet inte om ni kommer ihåg under Balkankriget. Kristina Doktor var ju förordas som läkare där nere vid det kriget och hade insyn från det var det WHO, jag kommer inte ihåg. Men hon skrev en fantastisk bok som heter Och här kommer det en man. Kriget går på diesel, droger och våldtäkter. Det skriver hon mycket väl i den här boken. Mm. Okej, Lars.
Ja, det här med att är det protester i USA? Och det är helt klart att det är protester och folk blir i ökande utsträckning missnöjda med att det går så mycket pengar till försvar. Men sen har vi en annan aspekt som jag tycker är oerhört viktig att vi vet om. Och det är att till exempel så är USA, alltså federala så att säga, utrikesskulden är på 34 000 miljarder US-dollar. Och det är kopiösa mängder med pengar. Det är över USAs budget så att säga. Och den här skulden ökar över tid på grund av USAs ekonomi inte är så bra som den var förr i tiden. Och när nu USA har sanktioner mot Ryssland så har det också blivit så att Kina och en del andra länder har tänkt att de här placeringarna de har, att de har alltså köpt ut USAs skulder och har då rättigheter i det, de kommer över tid att bli mindre värdefulla. Och då betyder det att de gärna säljer av sina skuldsedlar så att någon annan får ta på sig skulden. Och då kommer räntorna på den här skulden att gå upp. Och över tid så kommer USA att få allt ökande problem med rent ekonomiskt med detta. Så att det är inte bara så att folk är sura för att det går mycket pengar. USA kommer i ökande utsträckning över tid att ha svårare att hantera dessa utbetalningar. Därför att vi vet hur otroligt mycket pengar USA satsar på militären. Men skuldbetalningarna kommer kanske om några år att överskrida detta enorma belopp. Och det är alltså betalningarna på kostnaden för dessa enorma skulder. Och sen har vi också att fler och fler länder i världen söker sig bort från att använda dollar som valuta. Vi hade ju den här petrodollarn. Liksom, att Saudiarabien fick köpa vapen, vilket de inte fick tidigare, från USA mot att de garanterade att allt de skulle sälja av sin olja skulle betalas i dollar. Och det gör att USA har kunnat trycka upp mer dollar och skicka ut på världsmarknaden. Och det har liksom så att säga accepterats. Och i ökande utsträckning skulle jag vilja säga så kommer det inte accepteras. Så USAs situation vad gäller förutsättningar om en goda ekonomiska villkor de närmaste 10-15 åren är mycket, mycket dåliga. Och detta kommer att leda till att de helt enkelt inte har råd att betala sina soldater. Alltså det, och de här baserna kommer att avväxlas på många håll på grund av att man inte har råd att betala för dem. Men det här är en jättegrej i sig. Det kunde vara ett helt möte bara om den frågan. Jag slutar där, men det är alltså, det ser illa ut för oss. Ett möte om den nya världsordningen, det är nästa punkt. Ja, det kunde vara. Gudrun, du vill jag prata. Gudrun Wallmari heter jag. Jo, jag funderar, jag har ju varit med här i NATO, jag har varit med på demonstrationer och jag är med i Kungens fredsförening och så vidare. Det som bekymra mig det är att medelåldern är så hög på alla deltagare. Och vad jag funderar på, hur ska man engagera ungdomar? Jag brukar på, lite halvt på skoj säga att jag har två segrar i mitt liv. Det ena var när det blev fred i Vietnam. För Vietnamdemonstrationerna blev ju bara större och större. Engagemanget växte. Och det andra är när Nelson Mandela blev släppt ur fängelset. Det var samma sak. Man fick mycket uppmärksamhet omkring demonstrationerna blev större och till slut nådde man ett resultat. Men jag tycker det är så himla svårt, alla de här kanalerna vi har. Hur ska vi nå ut? Det är deras framtid. Vi har skapat den här situationen och det är deras framtid. Alltså det är också ett möte som vi borde ha bara
och diskutera det. För vi nämner ju det hela tiden, att vi måste få med oss ungdomar. Och ändå så, men det kan vara små saker som gör det, va? Sen är det ju så att om alla är äldre, då har ju inte de unga lust att gå med. Ja, det kan ju svara, men på något sätt så känner jag, jag har ju själv barn och barnbarn. Och jag kan ju få bonda när jag tänker på den framtid de ska möta. Ja, precis. Och varför kan man inte få dem, ens egna barn? Och jag tror att de är lite trötta på att ha en mamma som och pappa och ibland. Som, nej, jag har inte tid, jag ska gå på möte eller jag ska sälja tidning eller jag dela flygblad och sådär. Så att de får avsmak och då blir det tvärtom. Plus att jag tycker att det är lite curling med Emma. Att det där fixar, de inser ju, ja, men de kan ju inte vara hemma om man håller på och snackar om det här jämt så går det in någonting. Va? Och då menar de att ja, men det där fixar mamma, jag behöver inte göra någonting. Jag kan fortsätta att leva som vanligt. Va? Men jag tycker att jag har tänkt på det faktiskt själv. Att egentligen så borde man bara sätta och så ha brainstorm. Ja, det skriver man också, att nå in i grupperna. Antingen, jag vet inte, skolan tar väl inte upp det så mycket. Men att man ändå får med sig. Vad jag tänker på, jag har en del kontakter som själva då har flytt till Sverige och lämnat krig. De vet vad det innebär med krig och deras barn. Är de införstådda med vad Sverige är på väg in i? Vill de ha ett krig igen som de har flytt ifrån med livet nästan som insats? Delar av kroppen i alla fall som insats. Ja. Alltså jag träffar ju många afghanska killar. Och det är väl de som förstår bäst vad som håller på att hända. Precis. Och de säger så här, USA kommer hit och det kommer inte vara fred. Nej, precis. Det är det. Men alltså, vi får inte bara säga att det här är ett problem, det här är ett problem. Vi måste göra någonting. Jag kan säga att det är ju samma sak i hela Norden. Va? Och nu, så inför den här i kampen då mot basavtal i Norge, så hade man lyckats få med sig ungdom genom att man fick med sig den här organisationen Natur och ungdom. Men, och då fick man med sig ungdomar. Men jag menar, det finns ju de här klimataktivisterna. Det är de man får hoppas på då. Men jag som sagt, jag tycker att vi ska ha ett seminarium bara om det. Och liksom bjuda in ungdomar. Att vi kan spetsa in oss på vissa organisationer och sen så verkligen försöka då ge oss dem. Nu ser inte jag här. Jag ser att Lars, hade du sträckt upp handen? Ja. Ja, jag vet inte om det är någon annan här, för att är någon annan Claes. Som ser vem? Det är Claes. Det är min hand, men Claes är ju här. Så att... Ja, men du, Claes har inte sagt någonting. Så säg du då. Ja, vänta, ska se. Hörs han nu? Ja. Hörs vi nu? Okej. Okay. Ja. Jag vet det här med att bygga upp rörelse och få med ungdomar. Alltså det är inte något quick fix om man kommer inte få med sig ungdomen i ett, så att säga, ett nafs. Jag pratade en gång med Sköldpeter Matti som byggde upp FNL-rörelsen i Sverige här. Och de hade gjort en undersökning och de kom fram till att deras kontakter ute på skolorna och så där, det var ganska enstaka personer och till och med lite särlingar. Men de var speciella och de var dugliga att organisera och så där, intresserade av saker. Va? Och det är de där människorna som man måste vinna. Man kan inte skicka ett brev till riksdagen och tro att det här vänder allting. Utan det måste vara en... Man bygger en rörelse helt enkelt. Och denna rörelse ska verkligen inte underskatta. Det är den enda metoden att få stadga långsiktigt i vårt arbete. Och det tar år. Det är ingenting som går, om det inte sker speciella händelser ute i världen som engagerar folk väldigt mycket. Tack snälla. Nu ser inte jag vem som hade, förutom, är det någon som ser vilka som har räckt upp handen? Jag. Ja, vilka är det som, förutom du själv? Förutom du, Lars. Karin, Jutas. Karin och mer. Talarlistan är just nu Lars Strake, Karin Utas
Annika och Ola. Okej, då tar vi Lars då. Ja, när det gäller det här med ungdomar, så från Folk och Fred, som ju kan man säga drar åt samma håll i väldigt stor utsträckning som Nej till NATO, har jobbat på att komma in i miljö eller snarare klimatrörelsen och de som är aktiva där, och det är ju rätt stor andel ungdomar, och visa på att de frågorna som det handlar om är kopplade. Det är det ena. Och det andra är att det som pågår i Gaza nu är ju den fråga just nu som engagerar väldigt många. Ungefär som Vietnam gjorde när jag var ung. Och det tror jag är, om man då i Palestina, Gaza, Israel sammanhang kan påvisa tydligt och klart att det är inte bara Israel som kämpar, utan det är Israel med hjälp av USA och England och några till. Och sen är det många som Sverige som försöker hålla sig vän med alla och inte slå så hårt som man borde mot Israel och ta avstånd och sånt där, utan glida undan men ändå inte vara med på folkmordet. Liksom. Så uppfattar jag det. Men USA och England, de har ju skickat vapen och ställt upp på alla möjliga sätt. Och om man då visar för den här unga generationen som är med rätta oerhört engagerade i just den frågan, så kan man kanske få en förståelse för de här frågorna. Så, jag håller på och stänger av. Nej, det gick inte. Ja, nu gick det. Men jag var klar, så att det gör ingenting. Sorry för det. Ja. Plötsligt började ringa här. Okej, då är det så här att jag kan bara säga, Mona Wibron har skrivit i chatten, förslag. Delta på festivaler där ungdomar finns. Unga brukar vara intresserade av att få information om viktiga frågor. Okej, men då är det Karin Utas. Ja, nu är det så här att vi har faktiskt det här tillfället att bygga en folkrörelse på riktigt på grund av DCA-avtalet. Och nu har vi en öppning, alltså ett fönster. Och då i varje fall till riksdagsbeslutet, som vi då hoppas att vi kan påverka, så det i alla fall blir uppskjutet. Och vi kommer ju i vilket fall som helst att fortsätta att jobba tillsammans. Och vi går ut på gator och tar. Och vi gör precis det ni talar om. Vi går in i Palestina-demonstrationer. Vi får tal, och 8 mars kommer nu. Och vi får taltid och kan dela våra flygblad som berättar om det här övergripande. Och där just att vi inte då direkt tar ställning emot DCA, utan bara talar om vad det är och visar dem på att intressera dem för det och börja titta vad det är frågan om. Det är samma sak i ungdomsgrupper och klimat och överallt. Och vi har ju, Tord Björk är ju en fantastisk hjälp här att få in det i klimatrörelsen. Men vi måste jobba lokalt på varje ort där vi kan och hitta nya grupper och berätta om det här. Och då är den här kilen in, det är faktiskt den här folkomröstningen. Det är mycket lättare att ha något speciellt som händer just nu och det är bråttom och vi måste samarbeta. Ja, nu, och så invandraren förstås. När vi delar flygblad, jag delar ju flygblad för Nej till NATO. Ute på stan så har vi ju, så invandrarna är ju väldigt intresserade eller tar emot flygblad, de pratar, vi får många trevliga samtal med dem, de önskar oss lycka till och så vidare. Men att få dem att gå ut och gå på gatorna och själva dela, det är liksom nästa steg, va? Men vi samlar kontakter och vi jobbar på helt enkelt. Okej, Karin, då var det Annika. Annika? Jag har Instagram och där kan man lära sig av Jimmy Åkesson hur man gör. Det behövs bara små korta klipp. Och jag tänker just de här, och jag är dessutom väldigt känd i arabvärlden för att jag har en god vän som är beduin och han har en
TikTok, vad heter det, sån här användare. Och han har inte, han har filmat mycket. Jag har bott på en gård med djur och sådär. Så att det kan, det, ibland kommer det fram arabisktalande till mig och undrar, är det du som, heter du Annika? Som jag inte, alltså att det är alltså, det är nog det snabbaste sättet att nå ut. Men då måste man ha någon ung som kan göra små korta. Det behöver bara några sekunder alltså. Det är nog det lättaste sättet att komma i kontakt med liksom vanligt folk eller unga. Tyvärr. Ja. Det finns en som säger att barnbarnen har mobiler, det har inte tålamod. Okej, men då var det nästa Ola. Ola. Ola Korsfält. Ja, hör ni mig nu? Ja. Hallå. Ja, bra. Ja. Hallå. Jag tänkte där Greta Thunberg, man kunde engagera henne. Hon var ju ett riktigt dragplåst internationellt. Hon var ju FN och talade bland annat. Ja. Men stan. Greta Thunberg. Greta Thunberg. Ja, precis. Ja, vi har nog försökt här i Stockholm lite grann. Jag vet inte, man hör inte så mycket om Greta numera, men absolut, alltså klimatrörelsen överhuvudtaget. Är det någon mer som har satt upp sig? Jag ser inte det. Tre stycken där står det. Ylva. Ylva. Ja, hej. jag tyckte det var bra det Mona skrev i chatten, att vara på festivaler där ungdomar finns. Jag är ju ungdom kan man säga, 23. Och jag brukar gå på festivaler och sådär. Och det är många som är liksom intresserade av alltså diskussioner om samhället, tycker jag, mer än i vanliga ungdomskretsar. Så samlas sådana ungdomar på sådana ställen. Mm, förlåt, vad heter du mer än Ylva? Det är Mello. Okej. Okay. Men alltså, absolut. Vad sa du? Finns en e-postadress i chatten? Ja. Ja, men absolut. Men hörni, jag tycker ändå att vi är nog klara nu. Och jag tackar er för alla för att ni har varit med. Det har varit värdefullt att ha det här i alla fall. Och som sagt, är det någon här nu som har räckt upp handen? Britta. Jag ser inte det. Britta. Ja. Jo, jag talade med en kyrkoherde. Och predikan var ju att vi skulle göra plogbilar av vapen. Och då talade jag med honom och om det här med kärnvapen. Och då så sa han att nej, men det är ingen fara. Vi har lag i Sverige på att vi inte ska ha kärnvapen. Och jag kunde ju inte säga emot då, för jag hade ingen lagtext med mig. Nej, ja, det finns en lag från 1983. Men det gäller bara civilt kärnmaterial. Att det är förbjudet att ta in. Alltså nu vet jag inte exakt ordalydelsen på lagen. Men jag vet att det finns en lag. Men den är, det gäller inte. Jag ska försöka ta fram den. Och jag kan skriva till er då. Men det gäller inte. Det är som sagt bara civilt kärnmaterial som det gäller. Det är inte den lag som är. Det var ju det som Maj-Britt Theorin pratar väldigt mycket om, att man borde tillfoga i den där lagen att det gäller vapen också. Men som sagt, jag ska försöka få fram det. Så kan jag skicka det till er. Men hörni, jag tror att vi gör så här, att nu tackar vi för idag. Och
Har ni några frågor sen? Ni har ju min mailadress.